God morgon! Klockan har slagit 8:46. Som ni nog har märkt så har ni inte fått någon video idag. Men den kommer senare idag och detta ser ni imorgon. Jag tänkte sätta mig och gadagera. Kanske nu direkt när jag kommer. Jag har ju mina hörlurar med mig, de kåporna. Jag har packat ner dem, så det är nice. Jag är alltid trött. Alltså ni som har följt mig länge, liksom, alltid trött. Men i alla fall så, ja. Men denna veckan är, alltså, jag vet inte varför detta året har blivit så konstigt. Alltså, början på året blev ju helt snuggigt för mig. Jag kände liksom bara, vad händer liksom? Inte kul alls, oavsett liksom. Och sen, nu börjar jag komma tillbaka i mig själv, till mig själv. Alltså det är så jäkla skönt. Det börjar funka på jobb. Inte för att det har varit problem genom jobb till mig, men att jag liksom känner att det börjar bli bra där. Och alltså, innan, när allting var så rörigt i mig överlag, kunde jag inte känna den här tillhörigheten till mitt jobb. De gjorde så mycket, alltså, de gav ju mig tillhörigheten där på plats, absolut. Så det har ju ingenting med dem att göra. De har inte gjort något fel. Det är bara jag som inte har kunnat ta emot det, för att det har varit för mycket för mig, helt enkelt. Men det är som att min process med den här personen som gick bort nu, min sorgeprocess är ju över. Det är så jäkla skönt. Och alltså bara sådana små detaljer överlag som gör så mycket att man kommer tillbaka. Och om det är så att sorgeprocessen kommer tillbaka igen, då får den göra det. För det är jättejobbigt fortfarande att prata om. Det är jättejobbigt. Och jag tror att det är jobbigt för att man inte pratar med någon annan om det. Lite så. Men i alla fall, det är jobbigt idag. Jag måste dricka. Jag ska putsa mina glasögon, för jag såg igår att de var rätt skitiga. Ja, den och den. Jag har tagit fram kotletter här som de ligger fram och ska tina lite innan jag ska gå här på köksbordet. Alltså det blir så bra med köksbordet. Alltså jag njuter så mycket. Alltså liksom, när jag njuter så mycket av det här. Så jäkla nice att du, alltså det, jag kan ha grejer på bordet utan att det känns rörigt. Just nu. Nu är här ju två vattenflaskor. Här är, alltså lite så. Nej, men det känns bra. Det gör faktiskt det. För mig känns det bara, jag vill ha grejer på bordet. Annars känns det bara konstigt att det är bara tomt. Liksom. Jag har ju inte, vad heter det? Jag höll på att säga matta. Men sån duk av något slag. Alltså jag, eller sådana bordstabletter kan också vara jättefina. Jag har ingenting sånt alls. Så mitt bord är ju liksom så att säga helt klint, utöver att det är lite grejer och sånt. Att mina äpplen är på ett fat. Det visar jag ju er igår. Att det står här. Alltså liksom. Alltså, men det känns bara så bekvämt. Alltså faktiskt. Det gör faktiskt det. Jag trodde det skulle bli för stort, men jag vet inte om jag sa det igår också, att jag tror att på grund av att det, köksbordet står om ett större än detta. Högre, bredare, mer fyrkantigt. Så jag tror att det är det som har gjort att jag var rädd att detta skulle kännas för stort överlag. Så att, men sen när mamma och jag äter haj,
som till exempel tacos eller någonting sånt, och då är det bara att flytta ut bord, så kan vi sitta mitt emot varandra och bre ut grönsakerna på ett helt annat plan, och sen bara sätter vi in bordet så som jag vill ha det igen. Alltså det är så smidigt. Nu är det lättare när man är två också. Så att, och det kan vi göra även när vi äter ändå. Alltså det är ju inga problem. Sätter vi bara grejerna åt sidan. Så att det går ju snabbt. Det är bara det att vi måste fixa med maten först. Och sen när maten är nästan är färdig så bara fixar vi med de små detaljerna. Så att. Men jag kan inte ha bordet mitt på golvet som jag egentligen vill ha det. För det blir för trångt att stå där. Jag får panik. Jag får ju sätta in stolen ordentligt för att kunna gå förbi. För att känna att det är space. Det får inte vara för trångt liksom. Jag måste ändå ha liksom utrymmet. Jag har ju lite svårt för när det är för tajt. Det har jag lite där. Natten har faktiskt varit riktigt nice. Inte enligt klockan dock. Och sen klockan. Jag laddade den för en vecka sedan i genomsnitt. Och då laddade jag ju upp den. Jag trodde att jag inte hade laddat den ordentligt. Jag tror att jag slarvade där. Så jag får skylla mig själv. Men jag laddade upp den nu igen. I lördags. Lördags kväll. Och jag kom i säng lite senare. Så tog jag bara klockan och satte på mig den. För jag vill sova med den. Jag får få natten. Det är inte världens bästa app. Men jag förstår mig på den lite. Tyvärr står det inte hur många timmar jag får djupsömn och lättsömn. Men man ser ändå liksom, det är som en rund tallrik. Och ni vet ju tallriksmodellen oftast. Jag kommer inte ihåg den så exakt. Men lite så att den delar in lättsömn och djupsömn. Men den visar inte om jag har varit vaken någonstans däremellan. För det gjorde den andra, och det stod liksom hur många timmar jag fick, om den hade, eller om jag bara fick några minuter djupsömn. Och visade den det också, den andra klockan. Men jag kör bara på denna nu. Alltså jag gör det, jag känner att jag orkar inte ha båda klockorna. Och den andra klockan kanske jag går över när denna har gett med sig, för att batteriet börjar ge med sig. För den var helt uppladdad. Och sen dagen efter, som igår, så var där en plopp borta från batteriet på klockan. Det är 4 ploppar. Det är bara 3. Så att batteriet börjar nu ge med sig. Men det kostar inte jättemånga pengar, många kronor liksom. Men jag är lite sådär, jag tycker ju om den så mycket. Alltså jag gör ju det. Jag älskar den. I like this so much. Men i alla fall, jag har suttit och det var någonting jag satt och funderade på. Så, alltså bara det bara slog mig som en tanke, som en glödlampa. Ding! Om det blev pengar över från semestern, jag vet inte hur mycket pengar jag får ihop, jag har ingen aning. Jag får ju mer. Jag ska be om pengar. Alltså det är snart. Shit från skit. Nu börjar jag få panik över min födelsedag. Det är 2 veckor kvar. I genomsnitt. Alltså nej. Det var 2 veckor kvar i fredags. Vi har det till i genomsnitt. Jag kan ha fel. Men om jag har rätt så har jag. Men nu börjar jag känna liksom att men i alla fall, helgen innan jag fyller år så ska vi handla det jag vill ha. Och på onsdagen den veckan innan den helgen ska jag ta mina pengar. Och där kommer vara semesterpengar där. Vad var det? Semesterpengar nu till när jag fyller år. Till klocka, just det. Det var till Blu-ray-spelare, till klocka, semester och vad för det annat. Ja, så det var nice.
Alltså riktigt nice. Och där är, jag länsar liksom inte det här kontot heller. Så det är jätteskönt. Riktigt nice också. Men i här så har jag sparat ännu mer pengar till min det heter pension. Men jag tar inte pengarna. För då blir det för lite pengar. Men jag har ju pratat lite löst om att inte ha god man. Jag skulle ha tagit det med min kurator nu sist. Men jag glömde att vi pratade om någonting helt annat. Ja, vi pratade ju om lägenheterna ju. Vi loggar ju in där och sånt. Jag tyckte det var lite viktigare överlag. Men jag ska faktiskt ta upp det nu med henne faktiskt. Jag kommer inte ihåg när vi skulle träffas. Nästa månad måste det ju bli. Nej, det blir denna månaden. Det måste ju bli denna månaden. Jag får sms. Jag får ju sms. Så, ja. Just det. Jag får sms. Så det är lugnt om jag inte har skrivit upp det. Min mage vill gå på toa nu. Men, ja. Det är toalettdags. Men vi ses under dagen. Vi ses ju säkerligen på jobb. Som vanligt. Oavsett om jag kan prata eller inte. För jag vet inte om han den nya kommer vara där. Den nya deltagaren. Men ja. Så. Klockan. 13:46. Så om 2 minuter vill jag ha det till så ringer den. För då ska jag göra mig i ordning till att gå. Jag har lite problem med magen. Jag kan inte sitta som en hörsäck. Jag har lite luft, det behöver komma ut. Jag behöver fisa. Jag kan inte göra det här. Det har varit en jobbig dag överlag. Jag har varit jättetrött. Jag har så ont i huvudet. Men jag har klarat av dagen. Jag får mina pengar idag. Det var liksom. Det var lite press från min sida. Att jag behövde vara här hela dagen. I och med att jag är ledig som sagt på onsdag. Så då blir det lite så. Och jag är ju ledig. I 5 dagar. Under den. Det blir lite rörigt. För den veckan jag fyller år i. Jag går inte på semester ledigt på måndagen. Jag går på tisdagen fast jag är ledig. Så jag är ledig onsdagen. Och i och med att jag är... sen jobbar ju inte jag mer. Så att det blir lite så konstigt. Så jag jobbar måndagen men sen är jag ledig på onsdagen. Och sen är jag ledig utöver. Och sen är jag ledig på måndagen. På grund av sprutan. Det är därför jag inte tog ut ledigt på måndagen samma vecka jag fyller år. Det är därför det är så... Ja. Så. Nej men alltså annars har det varit jättechill. Jag har tittat väldigt mycket på YouTube. Ni har fått precis videon från igår. Och jag har redigerat den här. Den är så extremt lång så den fick inte plats på min telefon fast det var över 100 GB minne. Jag blev lite irriterad där så jag fick radera. Jag tömde inte allt, det gjorde jag faktiskt inte för jag kände liksom att det är jag som ska vinna den här fighten när det gäller telefonen. För i och med att det är plats så är det plats. Lite så. Jag ska lägga på iCloud också. Jag vet inte vad de håller på med, jag har ingen jäkla aning. Det studsar i hela golvet här. Min powerbank som jag har här genom jobb, den ska, oj tjusen heter den, ska hem och ladda den. Det var inte mycket ladd men jag fick lite i alla fall. Jag har använt de kopporna, jag vet inte vad de heter, jag vet inte vad det är för, vad de heter för de hörlurarna, men jag har använt dem. Jag skulle ha beställt mina tabletter, de har problem med servern. Genom 1177 eller till vårdcentralen här. Så jag får prova igen. Och annars får jag ringa ner helt enkelt. Och jag orkar inte det då. Det enda, mitt problem är att jag
kan ju, jag vet inte vad mina tabletter heter. Jag kan ju inte läsa det. I och med att jag har min myndighetsdisi. Och sen med läkaren också. Liksom, jag kan inte ens uttala hennes namn. Så att, men i alla fall. Jag ska hem. Jag har fixat med sorteringen på tvätten i morse. Så jäkla skönt. Och det ska bara plockas undan. Nu ringde på att jag ska börja plocka undan. Ja, 50. Så jag tror att det blev lite mer än 2 minuter. Men i alla fall, klockan är 10:02. Jag ber mig lite dit tidigare. För då tar man en liten stund nu på Gunan High. Och gör mig ordning i omklädningsrummet. För att jag måste gå på toa också. Innan jag går härifrån. Men... alltså detta blir nog en väldigt tråkig video överlag. Det kanske inte annars var så jävla rolig den gäller. Men jag avslutar faktiskt här. Jag ska äta kotlett till middag. Och ja. Jag är inte alls på hugget. Och jag är glad över att jag gick ner i alla fall. Och att jag klarade av dagen. Tummen upp för mig. Duktig. Vi ses imorgon med ny uppdatering.